Och Här har ju Sverigedemokraterna, och precis som Mikael säger, många av deras väljare har ju verkligen trott på att de här sänkningarna med 6,50 på bensinen och 10 kronor på dieseln ska bli verklighet. Eh, och det är väldigt tydligt att det blev inte så. Det blev inte 10 kronor, det blev 40 öre.